Är det här lite en avgörande match för ditt kontrakt? Tre förluster hade ju varit jobbigt, kan jag tänka mig. Jag menar, det är självklart, tre förluster är aldrig bra, och det är ingenting som jag liksom egentligen tänker på så mycket, men det finns ju där, och det spelar egentligen ingen roll hur det är om jag har kommit från tre raka vinster till raka förluster nu. Det handlar för mig om att vinna, och det är det jag ska göra. Det förändrar ingenting vad jag ska göra in i buren, hur det har gått tidigare, utan uppgiften är den samma, och jag ska gå in och göra en bra match, jag ska gå in och kriga. Hur ser du på din kommande motståndare här? Han är bra, han är ganska duktig stående och ganska liksom tuff stil, så Magnus Sedenblad, har mött honom förut, mötte han i förra matchen, så att vi har lite rätt bra koll på honom, kollat in honom lite grann så där, så. Får du tips då från Nicken, eller hur gör du? Ja, men självklart, vi snackar ju och liksom hans styrkor och kollar lite grann på hans matcher och så, men mycket handlar om vad jag ska göra och inte så mycket på vad han gör, men så försöker lägga fokus där. Hur tror du matchen blir för din del? Du är ju både stående och en grappler liksom. Vad tror du den kommer hamna? Min styrka är att jag kan egentligen välja vart jag vill ha matchen. Och jag är rätt allround, och jag är bra på alla områden. Så att vill jag ha matchen stående så håller jag den det. Vill jag ha den på marken så gör jag det. Så att jag ska diktera villkoren, och jag ska bestämma vad som ska hända och ta initiativ. Det är min gameplan. Hur känns det att köra inför svenska fans? Är det här första gången du kör? Nej, andra gången. Jag gick premiären i Globen också. Var det 1,5 år sedan? Typ. Just det. Kan du beskriva känslan då inför när du kommer in på Globen och det är fullsatt? Ja. Nej, men det är fantastiskt. Alltså, jag menar, Globen är oslagbart. Jag gick ju senast i Dublin, och det var en grym publik. Och jag kan tänka mig hemmafighter där också är helt fantastiskt. Men hemmafighter i Globen, liksom fullsatt, det blir inte bättre, och det är en fantastisk känsla.